Hej och välkomna till Backatoppskolans adventskalender. Vi kommer att ha en snäll kalender ett året där vi kommer att läsa upp en ny uppgift varje dag med utmaningar till elever såsom lärare, alla personalen och även er vuxna där hemma. Och första är då dag ett. Vilken är den, Linda? Jo, Kristoffer, den är så här. Vilken fråga är viktig för dig för att världen ska bli bättre? Greta strejkade för ett bättre klimat. Vad skulle du skriva på din skylt i kampen för en bättre värld? Gör en skylt och skriv ner något som är viktigt för dig. För er som inte vet vilka vi är, så är det jag, Kristoffer, som jobbar med fyrorna här på skolan. Och jag heter Linda och jobbar med fyrorna också på Backatorp. Så god jul och tack för oss. God jul!